Tjena Lötter! Är du nervös nu eller? Så. Vad är det? Du tar på dig grejer nu. Är det där Felix och Albin? Hej. Ta på dig grejer. Vi slog din pappa. Strumpor, skor. Strumpor, skor, jacka. Va? Jag ska till... med flyttfesten. Tja! Ta på dig, det är lite bråttom. Vi kommer missa bussen. Bussen? We'll be right back.
want a heavy heavenly dose. I think you better listen, cause I know who you are. And I think that you should treat me like a superstar. Because I'm more than just a human, I'm a gift to all of you. And I'm here to make sure that my message gets through. I wonder if you're really all as dumb as you look. Or are you smart enough to learn the rules in my book? I hope you understand that the knowledge I bring puts me in the position of a god or a king. Cause I'm blessed with the gift of the magic touch. And I wouldn't say that I'm asking for too much. All you have to do is get down on your knees and pray. And I promise you the remedy is on its way. But you can never be like me, so don't waste your time. Because I reign supreme and my position is divine. What's wrong with being self-possessed? Nobody said it's hard to be your second best. I got the gift and I know that I'm blessed. And I gotta get it off my chest. Want the biggest, the best, better than the rest. Better than the rest. Want the biggest, the best, better than the rest. Better than the rest. Want the biggest, the best, better than the rest. Better than the rest. Want the biggest, the best, better than the rest. Better than the rest. Han myser lite. Kom igen. Det här är äktigt att göra. Jo. Det här är äktigt att göra. Jo. Jo. Du måste göra det. Det här är så jävla snyggt. Det är spriten som pratar. Kör bara. Kör. Tänk inte så mycket. Nu kör vi. Jag satt här med lagen och läst. A-moll. G, A-moll G. G, A-moll G. A-moll G i versen. Där har du. A-moll G. Ja. Sen blir det C i refrängen. Åh, herregud. Hallå, vänta. Nu kör vi. Är du med? Ja. Det finns en viss nyfiken. Han kan spela det, gud. Jag satt där en dagen och läste min tidning. Jag en dag som så många förut. Och jag tänkte på alla de drömmar jag har drömt. Som en av ett slut. Se. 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 D-moll. Ställ upp. Sätt dig ner. D-moll efter G-t. Men vart är Linder? Och tillbaka till C. Sluta, du kan inte höra så. Han är inte dum. Nu kör vi! Yes! Hej, kul att lämna badrummet. Jag satt här om dagen och läste min tidning. En dag som så många förut. Och jag tänkte på alla de drömmar man drömt. Som en efter en har tagit slut. Då såg jag en bild av en flicka med en skadskjuten kraka i...